Förmiddag, alla fotfolkslyssnare. En ny dag tillsammans. Solen strålar ner över detta underliga, snölösa vinterstockholm. Är det vädret som gör att alla bilägare dras som magneter till sina bilar? I morse var bilköerna längre än på mycket länge. Radio Fotfolket fortsätter att blinka för fred i Baltikum och Mellanöstern. De arbetsplatser, organisationer och privatpersoner som ansluter sig till blinkningskampanjen blir bara fler och fler. Låt oss inte nedslås i denna svåra tid. Radio Fotfolket, FM 88 995 301,1 MHz på FM-bandet. Det är onsdag den 23 januari. Det var det. Hörrni, men vad jag har funderat på, för det första är någon som orkar grubbla varför det är så mycket trafik i stan idag. Idag det blir konstiga dagar, va. Ena dagen är det ganska lugnt och sen är det alltså fullständigt tillproppat. Vad beror de här svängarna på? De är intressant ens en gång, men det här med mänskligt beteende och lämmelinstinkten i storstäderna. Alltså. Jag tror att den där 20-öriga sänkningen av bensinpriset konstigt. Är det så konstigt? Ja, jag tror att det var en teori. Har vi gjort något ordentligt på bensinsänkningen? Har vi gått ut i nyheten med det? Bra. Ja. Men det kan man väl höra med trafikledningen. De ringer. Kan vi kolla med trafikledningen varför det var så mycket trafik idag, va? Mm. Är det så att det finns en ganska stor grupp människor som är väldigt påverkbara, som vacklar mellan att åka kollektivt eller ta bilen? Devil's Right Hand med Low Budget Blues Band. Lasse Tenander, Mats Ronander med vänner. Dagens väder undergår inte några större förändringar. Vi har fortfarande mild temperatur för årstiden med 0 grader. Under dagen ökar det med några plusgrader. Temperaturen på Kungsgatan nu 2,8. Men vi varnar ändå för halka under kvällen och temperaturen kommer att sjunka under 0. Här är Beach Boys. Sen har du smackat ner missiler och skuldroppar i Tel Aviv, va? Mm. Med dödsoffer den här gången. 3 personer. Och Israel har fortfarande inte rört på sig. Nej, det beundras. Ja, det är ovanligt. Det är ju att se vad som händer, va? Men det... De sitter i sammanträde nu. Don't worry, baby. The beats. Som närmast kommer med telefonköret 10:15. Vår första tävling för dagen, så det är dags att bära närmast telefonerna för er som vill vara med. Vi vet att ni är många. 20:11, ny tävling kullådan. 5:11, evenemangstipset. 5:12, dikt eller lögn. Och 12:00 öppnar vi Café Kungsgatan och vi är spända av förväntan på vilka som kommer att droppa in för förfriskningar idag. Det kommer naturligtvis att handla mycket om läget i världen, men också om ekonomin. Kan jag ringa dit alltså? Jaha, jag kan söka Björn Rosengren på det möte, hörni.
perfekt. Ja, vad skönt. Men då har du fått, då har du fått en respons. Då har du gått fram då, mina hälsningar. Mm. Vad bra. NFS, vad är det på? Har vi någon mer bra fråga? Ja, jag har en bra fråga. Har du någon som såg på Aschberg igår? Nej. Du har inte det. Nej. Jag sa honom. Ja? Jag sa honom. Du sa honom. Nej, alltså, Laila. Va? Med Laila Fajr. Ja, och älskar henne. Ja. Hon är fantastisk. Vänstern var så stark då. Vänstern är inte så stark längre. Det var större polarisering. Det var den här riktiga tokvänster sen. Och så bla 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 höll han på en stund kring det. Och så säger, får Laila sista ordet. Och så säger jag så här, jag vill bara tala om, jag vill bara säga att som det är nu så är det faktiskt att vi har att göra med en tokhöger. Ja, precis. Men det är det frågan om. Tävla med Radio Fotfolket. Ring 242880. Jajamensan, vi ska väl tävla och ingenting kan stoppa mig och ingenting hoppas jag heller ska kunna stoppa er från att höra av er till mig nu och tävla om en väska i telefonköret. Telefonköret som ju innebär att ni ska försöka komma så nära som möjligt det rätta svaret för att få komma igenom slussen och komma fram och svara på ytterligare tre stycken frågor när ni har svarat på de tre frågorna rätt alltså. Då kanske ni kan få den här väskan. Ja, då får ni den väskan och kanske idag att vi kan stoppa i någonting extra i väskan. Vi får väl se hörni. Det ska handla om dagis. Dagisbristen i Stockholm är stor, det vet vi. Till och med Mats Hult måste vara hemma en dag i veckan för att ta hand om sitt barn som inte har något dagisplats. Över 100 dagisavdelningar stod tomma i slutet på maj förra året 1990. Orsaken där var personalbrist. Men min fråga gäller, hur många kommunala daghem fanns det i Stockholms stad den 31 maj 1990? Det står en väska på spel med någonting i kanske. Hur många kommunala dagmän fanns det i Stockholms stad den 31 maj 1990? Det är frågan i telefonköret. 24, 28, 80. Till dagens första tävlande. Ja, hallå, ja. Hallå, vem där? Ja, Robban här. Hej Robban. Ja, tjena. Du, vi har chans på 238. Vad sa du? 238. 238 chansar du på. Ja, just det. Låter som en rimlig siffra tycker du. Va? 238 daghem tror du på i Stockholms stad den 31 maj 1990. Ja. Du Robban, du får lyssna och se om du kommer närmast. Det är många som väntar. Tack ska du ha. Ja, okay. Hej så länge. 3333. Det är en sån där rund och bra siffra som du tycker skulle vara lämplig. Ja, tre är mitt lyckonummer. Vad sa du? Tre är mitt lyckonummer här. Tre är ditt lyckonummer. Vad heter du? Bernt. Grattis! Vi gratulerar dig, Rickard. Vi tar din... Vi snackar i telefon om hur du ska få dina priser. Och här kommer Fia Rapp med nyheterna. Ja, hej så tack. Länge. Och här är rubrikerna i våran 10:30-sändning. Tre döda och 70 skadade i Israel efter irakisk robotattack. Oro för nytt anfall från svarta baskrarna i Riga. Och mycket trafik i dagens morgonrusning kan bero på sänkning av bensinpriset. Då är det alltså dags för kullådan in i tävlingshytten Jan-Åke Eriksdamm. Tävla med Radio Fotfolket. Ring 242880. Ja, nu är det dags att öppna kullådan som vanligt och vi har en hel del kul i denna låda. Ett begrepp ska som vanligt bort observera ett begrepp och nu ska ni få de fyra olika delarna i lådan. Sukiyaki, storskelaban, en strut karameller, en månskenspromenad. Ett ska bort. Ring till radio. 24 28 80 24 28 80. Jag gör så här då. Störske labandi raja, di korsi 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 mu. Gomseglet svaja och klockan var kvart i sju. Ja det, du hörde va? Ja det, jag var snällt sagt att jag skulle ha en extra pris för. Men du ska ta, häng på igen så ska ni komma på det.